Då är vi på 307. Svar på interpellation från Martina Mossberg, Moderaterna, om samordnade varutransporter. Och det är kommunstyrelsens ordförande Meri Wasberg, Socialdemokraterna, som lämnar svar. Här har vi ett väldigt långt interpellationssvar, så att jag ska inte tynga varken åhörarna eller fullmäktige med att läsa upp detsamma, utan jag tar valda delar av det. En vanlig månad på Södertörn så distribueras det en himla massa många kilo livsmedel. Närmare bestämt 1,4 miljoner kilo faktiskt. Det är väldigt många kilo livsmedel. Det fördelas på 377 rutter med cirka 4 500 stopp på över 10 400 order. Den här samlastningen sker via en distributionscentral och distributionscentralen distribuerar godset med lastbilar som körs på RME, biogas, samt på Diesel Evolution som reducerar CO2-utsläppen med 50-90%. Och det där är en väldigt viktig del i hela idén om samordnad varudistribution, nämligen att bygga upp en struktur som gör att det är möjligt för åkeriet att också ställa om sin fordonspark. Och det är ju så att det är alla Södertörnskommunerna som är med i det här samordnad varudistribution. Och man har kommit lite olika långt i de olika kommunerna, det kan vi också säga. Det har räknats på de här miljöeffekterna, den samhällsekonomiska nyttan och effekterna på folkhälsan. Och det har Länsstyrelsen gjort tillsammans med en oberoende expert. Och beräkningen av minskning av koldioxidutsläppen bygger på att hälften av bilarna går på Diesel Evolution och hälften på HVO. Och den beräkningen ger en årlig reduktion på 17,2 ton koldioxid, vilket motsvarar en reduktion på 69% av utsläppen. Länsstyrelsen utvärderar också minskat antal körda mil, minskade partikelutsläpp och mindre buller. Och utvärderingen innebär också att det finns ett bredare underlag som beskriver den samhällsekonomiska nyttan med de samordnade varutransporterna. Och i kraft av att vi växer så blir ju behovet av varor och tjänster ännu större, och då finns det ju ännu större anledning för oss att se till att försöka ha en så bra och smidig hantering som möjligt, så att vi också maximerar användandet av de transporter som vi ändå behöver ha. Ska vi se vad vi mer ska lyfta fram i själva svaret. Ja, syftet med den samordnade varudistributionen är ju framförallt att vi ska kunna uppnå en bättre miljö samt öka trafiksäkerheten vid våra skolor. För det är också en sak att om det kommer väldigt många transporter under veckan så kommer de vid olika tidpunkter och på olika sätt. Och kan vi samordna det där så att det blir färre transporter som går till våra skolor och förskolor under veckans dagar, så bidrar det ju också till en bättre trafiksäkerhet. Normalt sett så sker ju leveranserna någon gång mellan klockan 7 och klockan 5. Från morgonen till kvällen, om enheterna inte har uppgivit någonting annat. Och leveranset av övrigt gods det sker på onsdagar. Och för att säkerställa att det inte drabbar den ordinarie verksamheten, så är det väldigt viktigt att enheten meddelar när på dagen som det är mest lämpligt att få leverans. När det gäller de här livsmedel så är rutterna planerade dels ifrån önskemål från enheterna, och för att så klimatsmart som möjligt också lägga upp rutterna. Leverans av livsmedel sker inom ett så kallat tidsfönster på plus minus 30 minuter, exempelvis mellan 8.30 och 9.30. Och träffsäkerheten har ökat markant sedan man gjorde justering av några olika rutter. När det gäller felleverans, som också interpellanterna frågat om, så är det svårt att säga exakt hur det såg ut innan den samordnade varudistributionen. För det fanns inte någon riktigt bra statistik på det. Därför då var det ju en direktleverans från respektive varuleverantör. Då hade vi ju inte en samordnad varudistribution som vi har nu. Men en bidragande orsak kan ju också vara att Haninge kommun har infört elektronisk handel, vilket innebär att en inköpare lägger sin beställning som godkänns av chefen innan den går iväg till varuleverantören. Och det kan inträffa att beställningen från början har varit felaktig när det gäller mängd eller leveransadress. Och under 2017, och den här interpellationen den ställdes ju i april. Så dittills då hade det faktiskt varit 3 stycken felleveranser orsakade av den samordnade varudistributionen. Och där har chauffören korrigerat de här under pågående ruttkörning, så att även det ska hanterats på ett ganska smidigt sätt. Så att sammanfattningsvis så där ungefär lämnar jag till fullmäktige att besluta att anse motionen besvarad, eller interpellationen besvarad. Då är nästa talare Martina Mossberg, Moderaterna. Varsågod. Ja, det var ett långt svar.
som berättar allt om samordnad varudistribution. Jag var ju med under förra mandatperioden när vi arbetade med att få igång det här. Så jag är väl insatt i själen och syftet med de samordnade varutransporterna. Och det är väl härligt att du tar dig möjligheten att redogöra just för transporterna, hur det minskar utsläpp. Också hur det säkrar skolmiljön, skolvägarna. Men också, det tar du inte upp, var det ju en möjlighet faktiskt för mer närproducerad mat. Men det var ju inte riktigt det här som interpellationen handlade om. Utan det var ju just hur har det blivit för verksamheterna där ute? Fungerar det? Hur upplever man? Har vi gjort någon utvärdering? Finns det liksom någon rapport från hur det ser ut? Hur blev det här för verksamheterna där ute? Och det svarar ju väldigt lite på. Tre stycken fel leveranser som man lyckades åtgärda. Och det är väl bra. Jag har ändå fått signaler att det finns en frustration där ute. Att det inte alltid flyter på. Jag är inte säker liksom, om det ligger i verksamheten eller om det ligger på transporterna. Men det här är ju en viktig fråga som vi måste hålla ihop. Och vårt syfte med det, förutom de här övergripande frågorna som du ägnar väldigt mycket i ditt svar åt och som jag också nämner här, så är det ju att det ska bli bra för verksamheterna där ute. Att det ska bli lättare och smidigare, att man vet när man får sina transporter, inte att det kommer lite då och så får man springa fram och tillbaka och sådär. Men jag är nyfiken på att höra hur det egentligen blev, och det är det som mina frågor syftar till. Och där får jag faktiskt inga svar. Och jag tycker att det vore klädsamt, för det som man hör när man pratar med verksamheterna, det är lite frustration. En viktig fråga som fanns då, det var ju också hur ser förvaringsutrymmen ut? Det vet jag ser fortfarande lite olika ut om man har lyckats få till det eller inte. Men mer, hur säkerställer vi att verksamheterna verkligen tycker att det här fortsättningsvis också är bra? Så att vi möjliggör för små lokala matleveranser. Men också för miljöfrågan, för det här är att värna miljön på riktigt. Här gör vi skillnad, men då måste det ju ute i verksamheten också upplevas som positivt. Så jag tackar för svaret, även om jag inte tycker att jag riktigt har fått ett svar, och så hoppas jag att ni tar med er frågan för att faktiskt djupborra i den, så att vi säkerställer att det här arbetet verkligen fortsätter och blir så som vi hade tänkt från början. Då är nästa på talarlistan kommunstyrelsens ordförande Meri Wasberg, Socialdemokraterna. Jag kanske bara ska komplettera med, för det är klart, alltså samordnad varudistribution, distribution, det är ju en sak som är viktig och som fyller en funktion på många olika sätt. Inte minst alltså klimatfrågan och tiderna. För det är klart att det har betydelse för verksamheten att man kan förutsäga när olika leveranser kommer under dagen till exempel. Men när det gäller det här med närproducerat som inte riktigt ligger i den här interpellationen, så är ju det naturligtvis också en fråga som är viktig att ta med när man upphandlar själva livsmedlen. För den samordnade varudistributionen är ju faktiskt bara inom citationstecken det sätt som vi ser till att de livsmedel som vi har möjlighet att kunna beställa kan levereras på ett så effektivt och smart och smidigt sätt som möjligt. Så att visst, de här frågorna är viktiga på lite olika sätt kan man säga, eller de kommer in i lite olika del utav hanteringen, så ska jag säga. Men rest assured, vi följer frågan noga och den här är viktig, och det framförallt så skapar det ju ett utrymme för oss att kunna använda våra resurser på ett så smart sätt som möjligt när vi faktiskt har en effektiv varudistribution. Tack. Och jag har ingen mer på talarlistan när debatten avslutad. Svaret är ja. Och det finns bara ett förslag till beslut, och det är att interpellationen anses besvarad. Kan fullmäktige besluta enligt med förslaget? Svaret är ja. Mm.
dialog. Vi blev ju förskräckliga i höstas när vi blev tillfrågade. Vi blev liksom, shit, hur ska vi kunna leverera? Men som inte jag formellt ansvarig för precis alla bolag, men de flesta. Binda de här huvudstäderna för att knyta ihop oss med varandra. Vi hade inte stått där vi står idag om vi inte hade gjort den här resan under de här 3-4 åren. Jag började röka när jag var 21 år. Mina föräldrar som var cancerläkare blev jätteupprörda. Who are we taking?